andra grejer. Ska se här. Vi faller ner mot 15:56 här. Jag har satt en automatisk order här. Jag borde snart gå igenom. Vi har mest FIB-nivåer här nu då, samt en vecko. De här gula linjen som går nu då är ju att köparen har kommit in i veckoplusslinjen då. Samt MA 200 kommer ju runt 15:58-15:56 ungefär. Och vi gap idag, har gapat ner. Så är ju en gap-zon där nu då. Det verkar som att vi kan köra i. Femman utan lite här. Ja, kan man se gjort zonen. Det är vad jag tror kommer bli dagens botten då. Jag tar, här kan man se, 2 minuter kvar till den candlesticken kommer att stängas. Sen får vi se om det kommer en tryckare ner då. Yes. Vi kan här kan man se lite, jag har en vässning här, gapet 15:70 ner till 15:66. Oj, där jag är. Nu är jag lång i marknaden. Yes, får vi se vad som händer nu. Nu faller vi fall inför datum 30 i alla fall. Så det är jättebra. Och 30 är på söndag. Så frågan är om det här blir en botten eller om det kommer in på måndag nu då. Yes, ja, jag kommer in ikväll och gör rapportering. Får vi se om det tar stopp här nu då. Om det vänder tillbaka uppåt här då. Jättebra. Hej svejs.